Hej, välkomna till ett högt flygande avsnitt av Vad tyckte vi? Jag är Robin Stegborn Blixt och med mig... Ja, sitter Oskar Broberg. Vi som vanligt börjar med att snacka lite trailers. Vilken vill du prata om först, Oskar? Vi kan väl börja och prata om den konstigaste av dem, She Will. Det var något som du hade... fått nys om. Ja, precis. Jag följer ju lite sådana här trailerkanaler, så det dyker upp filmer som inte är så mainstream. Precis. Och jag tycker det verkar väldigt intressant. Ja, det verkar. Jag blir inte riktigt klok på vad den liksom kommer handla om riktigt. Nej. För det känns som att det är ju både lite modern tid, men vissa saker kändes som att det kanske var länge sedan. Jag vet inte riktigt. Mm. Den känns ju som en, vad heter de, A24-film. Mm. Och det var lite det som drog in mig också. Att man fattar inte riktigt vad som pågår, men det är på det sättet med intressanta stängda dörren. Ja. Vad är detta? Ja, nej men det är absolut, det kan bli något intressant. Mm. Men det ser ut som någon thriller-skräckfilm. Men någon övernaturlig aspekt. Sen tyckte jag den bara såg välgjord ut i hantverket med cinematografi och hur den var klippt och så vidare. Ja. Så jag vet inte hur pass in i den är, men jag är papp. Mm. Ja, nej men det, jag har inte jättelätt för skräck, så vi får se hur läskig den är. Men kommer kanske se den. Den är inte riktigt lika otäck, men de handlar om ondska och det goda. The School for Good and Evil. Jag har ingen aning om att det här var någonting som existerar, men det är en bok, tror jag. En sån här young adult, ja, precis. Historia, eller? Ja. Mm. Jo, till och med typsnittet påminner mig om Harry Potter ganska mycket. Ja. När bokstäverna kommer flygande i guld, sådär. Ja. Och det är ju... rollbesättningen är ju... Känns ju ganska kompetent, mm. i alla fall. Sen är det ju en Netflix-film, så att jag har ju inga förhoppningar. kan inte säga. Jag kan inte minnas sist Netflix gjorde en film som var riktigt bra. Nej. De har ju gjort en del liksom dugliga filmer, eller ganska många dugliga filmer. Men riktigt bra, jag vet inte. Nej, jag kan inte komma på någon heller. Så det, vi får väl se. Netflix, jag vet inte hur det går med dem i största allmänhet, alltså. Alltså det känns lite som att de har ju peakat för ett tag sen, känns det ju så. Ja. De har ju peakat innan de började vända trenden ekonomiskt. De låg ju fortfarande i skuld när de peakade, vilket inte är så positivt. Nej, exakt. Så frågan är om de kan fortsätta strida med Disney och HBO. Amazon. Ja, precis. För Amazon har ju sitt... De kan ju kasta pengar på sitt Prime från sin andra verksamhet. Netflix har ju inget annat nu. Innan hade de sin DVD-uthyrning, men den är ju i princip död i alla fall. Och det känns som Netflix har gjort ganska dåliga beslut också. Att de har mest överlevt för att de varit... Först och störst liksom, just för att de varit först. Så de har haft mest. Och grejen är ju att mitt intryck är att de har inte en jätteskarp affärsmodell. Där om de inte är giganten i streamingindustrin. Mm. Så kommer det inte gå runt. För det känns som de pumpar in massa pengar på projekt som
sen inte riktigt går som de har tänkt och blir inställda och de gör inte mer säsonger och så vidare. För det är ju också en grej med serier. Att startinvesteringen kommer ju alltid vara högre än om du gör fler säsonger utav samma. För du har gjort en del av arbetet. Du har liksom massa kostymer, du har platser, du har liksom massa assets för CG och så vidare. Så, Precis. ja. Nej, jag menar, de kommer ju inte försvinna liksom kommande åren, tror jag ju inte. Nej, nej. Men att de har höjt priserna, Ja, de just det. har inte höjt kvaliteten, de har börjat prata om att man inte ska få dela lösenord. De finns ju typ överallt, så jag vet inte hur mycket mer de har att expandera. Ja, precis. Och nej, men det är lite som Googles problem. Nu har ju Google inte några ekonomiska problem med det här att de släpper något nytt och bara, ja, men det här kanske jag ska satsa på. Men man vet någonstans i bakhuvudet att ja, fast de har ändå ställt in så mycket. Liksom. Så att om 10 år så är det svårt att veta hur det kommer att se ut, tänker jag. Vilka som är kvar och liksom, de blir Netflix uppköpta av Amazon till exempel. Det hade ju känts som den mest naturliga kanske. Ja, där tog man rätt kanske. Vi får se. Så Disney och HBO har ju sina egna grejer, de bryr sig ju inte så mycket om. Nej. Tror jag inte i alla fall. Sen HBO, nya chefen där, han har ju sagt att vi bryr oss inte om att vara bäst. Vi ska bara liksom, göra det vi gör. Så de liksom, de är inte ett race, vad de har sagt. Nej, okej. Okay. Ja, men det är ju en positiv inställning i alla fall. Ja. Får man ju se vad som händer. Jag gillar den. Av det lilla jag har hört om den nya chefen de har där på, eller det är väl på Warner Brothers till och med, som han är ny CEO. Ja, just det. Om jag minns rätt. David Zaslav. Någon sån där. Han går runt med yxan. Dödar alla projekt som inte är bra. Det gillar jag. Det verkar som han fixar ett tight skepp där borta. Det de behövt. Men ja, den här trailern, den verkar lite lustig, charmig, där. Det tycker jag. Harry Potter-style, typ. Och, nice popcorn-flick. Ja. Vidare till mer indie-filmer. Thor, Love and Thunder. Ja, visst. Sommarens indie-darling här. Ja. Det här, det ser ju ut som en fortsättning på vad heter Ragnarök. Och det är ju samma regissör som ju brukar göra väldigt festliga filmer. Så att jag tror säkert att det här blir en bra film. Det tror jag. Men Men jag vet inte, så här, den här äntligen så har Marvel-tröttheten bitit även mig. ja, jag känner nog det också alltså. Det tog fram till Eternals och Doctor Strange 2. Jag har inte sett Doctor Men... Strange 2 än, men Eternal såg jag i förrgår faktiskt. Okej. Ja. Så min trötthet hade nog kommit in redan. För jag har inte sett det Ja, förrän nu. nej, precis. Nej, Men... men då liksom. Men det här blir säkert bra. Jag kommer nog se den på bio. Det skulle jag gissa på att jag gör. Ja. Nej, den har den sortens estetik som gör sig väl där. Ja. Men jag vill säga också, för mig är det inte så mycket en fråga om att ja, nu är jag trött på superhjältefilmer. Utan jag känner mer att det är för att det inte varit så mycket bra och spännande på sistone. Det har bara varit ganska mycket smörja. Så det gör också att Jo. det är sådär, ja nu kommer en till massproducerad som inte är så mycket utav värde. Nej. För jag tror att jag hade fortsatt ja, men för andra projekt som existerar just nu som inte är MCU. Som
var jag taggad på Batman, även om jag inte älskade den filmen. Men The Boys har jag kollat på nu när det varit ut igen. Mm. Så liksom där, det är inte genren jag är trött på i sig. Nej. Det bara, det känns som det är lite urvattnat och tråkigt i var MCU är just nu. Så. Ja. Men den här trailern var bra i alla fall. Ja, men det var den. Sen så kan jag säga lite ifrågasätta när man strippar ner Thor naken. Och så kör man liksom en female gaze på honom. Ja. Och jag vet inte. Det är så här. Ja. Skämtar vi fortfarande om det? Det kanske vi gör, jag vet inte. Men det är ju kul liksom. Ja, men jag tror det. Men det börjar bli lite gränser som man får tänka på i alla fall. Ja. Men nej, men den ser bra ut. Det är ju liksom massa bra skådisar som vi inte har sett i MCU innan. Eller ett flertal i alla fall. Och så att det ska bli intressant. Och liksom vad helst Taika gör kommer jag antagligen att kolla på förr eller senare liksom. Mm. Så att när det är, även de grejerna han gör som jag inte älskar, ja, så finns det alltid något spännande där. Ja. Precis. Mm. Och en annan figur som Oscar alltid, ja, går ut och ser allt som producerats av. Ja, det är Klippan där jag ska bygga, ja, min superhjältekyrka. The Rock. Mm. Han ska äntligen få bli superhjälte. Som han har längtat. Mm, det har han nog. Han gör det ju liksom ett bra försök i Fast and Furious-filmerna. Ja. Men superkraften får han först här som Black Adam. Precis. Och tycker att det ser väl ut att kunna vara en okej popcornrulle. Mm. Typ. Alltså det är väl det som är grejen med den, att den verkar inte dålig. Nej. Men det kommer nog kännas för mycket som det bara är, det här är producerat bara för att. Ja. Den har varit på gång länge, va? Ja, väldigt länge. Så att det känns som att den kanske är lite för sen också. Ja, precis. Den blir färgad av att, särskilt nu med hela historien om Ezra Miller och sådär, och det känns som DCU håller på att paja lite grann och bli typ en reboot. Ja. Sen, den här kanske inte kommer knyta samman med någonting på det sättet, men det är fortfarande att det är svårt att känna sig hype på att de bygger upp universumet och karaktärer i den scenen när man inte vet hur stabilt det är överhuvudtaget. Nej. Men jag tyckte den såg ganska charmig ut, men det är också möjligt att den kommer falla på storyn. Och Klippans, jag vet inte om han har skådespelar bredden för detta. Jag gillar honom, men han är lite av en one note. Det skulle man ju kunna säga. han, nej men precis, för han skulle verkar ändå vara lite sådär antihjälte sådär. Mm. Sen så en av hans första, eller i alla fall tidiga filmer, är ju den här Faster, heter han tror jag. Där han ju spelar någon man ute efter hämnd. Lite. Okej. Okay. Ja, men du vet, familjen har blivit kidnappad. Lite Liam Neeson-film helt enkelt. Något sånt där. Men där han, vad jag minns, är ganska bra. Liksom. Okay. Men jag var ganska länge sedan jag såg den nu. Men, men han är inte riktigt det här som han alltid är annars. Liksom. Just det. Eller som han har blivit i alla fall. Precis. Så den kan man ju se. För att se om han har någonting, ja, förutom smoldering intensity. ja, men ja, som sagt, det kan nog bli en
En helt okej film, men Precis. Den är nog värd att se, men jag tror att den kommer floppa ekonomiskt. det kan nog bli den första som inte blir en sån riktig hit i alla fall. Det är för The Rock liksom. Ja, precis. För det känns som att han är ju fortfarande stor, men jag undrar ju om han har samma dragningskraft längre. Men särskilt i en film som inte är ett klassiskt The Rock-projekt. Du menar den är djungeln med en beige Ja, tröja liksom? precis. Nej Eller men springer visst. omkring och... Är det med... Vad heter han nu? Komikern? Kevin Hart. Kevin Hart, precis. Precis. Ja, det är de två hans liksom staples. Ja. Nej men så att vi får väl se, jag lär se den. Kanske inte på bio, det beror på. Något annat som vi inte har sett på bio är ju Kenobi. Obi-Wan Kenobi. Ja. Också varit i produktion ganska länge. Det kan man Planerats. inte tro. Nej. Där lägger vi in ribban kvickt att det finns ett modikum av besvikelse här. Alltså, jag tänker så här, om någonting har varit i produktion länge så skulle man ju kunna tänka sig att man har haft tid att fundera ut hur berättelsen ska hänga ihop. Ja. Hur scenerna ser ut. Vad personerna ska säga till varandra. Ja. På ett genomtänkt sätt då, om man har haft gott om tid. Nu liksom, vet ju inte jag detaljerna här. Men vad tyckte du om Kenobi? Det mer än någonting annat så är jag förbluffad över hur låg kvalitet det kan vara på saker som är sådana här flaggskeppsprojekt i Disneys arsenal. För det känns verkligen som man tar inte det här på allvar. Det känns som i många avseenden så är ambitionsnivån likvärdig med någonting som släpps på dags-tv på Barnkanalen. Och det är så konstigt. För det är inte bara en fråga heller om att... Det finns många som försvarar och ger sina responser av att... Ja, nej, men inte fattat att den handlar om detta och detta. Eller att Star Wars har alltid varit lite skämtsamt och löjligt. Eller sånt där. Ja, men... Mitt problem är ju inte med ton, riktning, teman, idéer, utan det känns som det bara utförandet är kast. För det finns ju den här grejen av att, jag vill snabbt göra en jämförelse utan att hoppa in så mycket på det, men jag ser på Miss Marvel. Och den känns ju som, ambitionsnivån är kanske ungefär densamma. Men den är verkligen, i dess helhet, så är den gjord som en ung tonåringsserie. Sen i och för sig tycker jag nog att den har ganska mycket bättre karaktärisering och sådär. Men poängen där är att det känns som i fråga om sceners trovärdighet och hur djupt in man går på hur saker ska vara riktiga och liksom djupa. Det finns inget alls sånt i Kenobi. Det är bara dumt nonsens hela tiden. Precis. Det finns ju, jag ska inte ens säga att det finns ett par avsnitt, utan det finns ett par scener som är bra.
Eller åtminstone liksom lite häftiga. Och det är ju egentligen uteslutande i sista avsnittet. Ja, jag tyckte också att scenen med Riva och Vader var bra. Den var bra, det var För det var en av de bästa fighterna i Star Wars jag sett, tycker jag. Just för hur det kändes Ja. verkligen som de, eller hon, försökte döda honom. Ja, Det var precis. verkligen inte det här att man dansar omkring varandra med ljuseffekter i längd. Utan det var verkligen våldsamt. Och Ja. visade väldigt effektivt på Vaders kraftfullhet. Men ja, Precis. jag håller verkligen med dig. Det är scenvis, inte avsnittsvis, som man hittar någonting att kunna uppskatta. Jag hade liksom en liten förhoppning i början, första två avsnitten, att ja, men det är inte jättebra, men det är inte jättedåligt heller. Jag håller med. Men sen så kom avsnitt 3 och sen kom avsnitt 4 som Ja, var uff. riktigt. Det var ett filleravsnitt i en serie med 6 avsnitt. Sådär, det är ju jättekonstigt. Ja, och det kändes som man hade kunnat ta hela skriptet där utan att ändra någonting. Och det hade kunnat vara en Bugs Bunny 20 minuters sketch, liksom. Men alltså, saker som liksom inte funkar är ju delvis så har vi ju berättelsen som alltså bitvis så liksom kan jag förstå att man vill ha Kenobi för han säljer ju biljetter liksom men sen eller biljetter, prenumerationer men att man lägger den i ett sånt tid att du kan inte göra så mycket för att inte bråka med liksom Star Wars canon liksom vissa karaktärer kan inte träffa varandra, vissa kan inte fightas och liksom vissa vet du inte kommer vara med längre fram och sådär och sen så har vi koreografin som ju var minst lika dålig som i Boba Fett. Förutom då de här fighter med Reva i avsnitt 5 var väl det. Och den sista fighten mellan Anakin och eller Vader och Kenobi. Vi kan ta den lite senare, för jag tycker att den är överskattad. Jag Folk har pratat om den som en, liksom, åh, det här är en av de bästa fighterna i Star Wars-historien. Och jag tycker att den inte ens är med i samma diskussion som Reva-fighten i samma serie. Nej. Det kan jag nog köpa. Men liksom, förutom de två så är ju koreografin, det känns som det är amatörnivå, mycket. Ja, verkligen. I liksom jaktscener, i skjutscener, i andra svärdscener. Så finns det ingen tyngd, finns inget liksom ingen risk, inget allvar. Nej, Och precis. de är inte kul heller. Det är Liksom. förvånande när det är någonting med så stora resurser. För det känns ju verkligen som att den här är närmare en typ Legends of Tomorrow på CW än en Daredevil på Netflix. Ja. Det här är ju liksom inte A-tier eller S-tier och knappt B-tier, utan det är verkligen... Och det, som sagt, det är det som är så förbluffande. För det känns som det borde varit som det mest ambitiösa serieprojektet från Disney Plus. Men varför ges det inte ens hälften utav den eftertanke som man gett till Marvel-serien på Netflix? Nej. Nej, precis. För jag menar, hur dåliga de än har varit så har de alla har ju haft någon kvalitet. Men här är det svårt att hitta alltså. Och det är inte bara en fråga om att serien försöker med någonting och misslyckas.
Utan det känns ju som det hela tiden är en väldigt, väldigt låg högsta nivå. Det känns ju inte som skriptet, dialogen och scener, plott är skrivna på ett sätt som är i närheten utav den ambition och kvalitet som manus på toppserier har. Men Breaking Bad, Daredevil och så vidare. Nej. Och jag trodde åtminstone att man skulle göra ett försök till det. Ja. Mandalorian känns ju i alla fall som den försöker ha en manuskompetens. Men... Ja, men det tycker jag. Ja. Det är väldigt konstigt. För vi har de Ja. här grejerna som... I många scener. Vi ser vilket som är bästa exemplet. Men episod 4. När vi har hela inbrottet. Med... när hon håller på att bli ertappad där. När hon sitter vid den här radion och... Eller... Den här terminalen hon ska fixa. Och så, okej. Okay, någonting är fel här. Vi går bort bakom de där maskinerna där borta. Och så pang, puff, pysch. Och så har hon slagit ner honom utan att någon märker något. Så det är helt tyst i hela salen. Ingen säger något. Och liksom så här... Man ser till och med vad som händer. Eftersom kameran är från hållet av alla de som sitter där. De är inte ens liksom bakom något hörn, bakom en vägg, utan de bara är lite grejer där. Och sen efter att de alla sett hur det kommer en officerare och säger någonting är på tok här. Nu ska du följa med mig. Så kommer hon och sätter sig där igen och fortsätter prata i konversationsvolym om att nu ska vi bryta oss in här och hitta på dumheter. Så där, de sitter 1,5 meter bort från den där. Det var... Nej, visst, liksom skriptet funkar ju inte. Så säger även det här, det är väl också i avsnitt 4 när de kommer till den här rebellbasen och så bara, ja, tjena, vill du hjälpa mig? Jag bara, nej, jag tänker inte hjälpa dig. Nej, varför inte? Bara, för jag vet vad imperiet kan göra. Jaha, men kan du hjälpa mig då? Ja, visst. Ja. Det finns ingen... Varför ens ha med scenen? För jag antar att de har klippt bort någonting. Ja, så kanske det. Men då får man, kan man ju bara klippa bort resten också. Det finns ju ingen anledning att ha kvar den, vad gör den konflikten för någonting? Nej. För det är inte en konflikt. Han säger nej och sen så utan någon som helst anledning så säger han ja sen. Ja. Ja, Nej, men okej. det är också att allting bara känns så extremt ytligt hela tiden. Det här lowest common denominator dialog, manus. Sen, jag gillade inte ljussablarna i den här serien. Jag tänkte lite De på det också. lyste för mycket. Så att det blev distraherande. Liksom. Även i ett ljust rum. Så såg det ut som någon liksom lyste med en röd ficklampa eller en blå ficklampa i ansiktet på dem. Och dessutom, de kändes lite för tjocka. Och när de bankade på någonting så var det inte att det var energi, utan det kändes mer som att det var, du vet, en sån här avlång ballong som man blåser upp och bunkar på, liksom. Inte skär, utan de bunkade på varandra. Och det funkade i de här två sista avsnitten. Där funkade det bättre, liksom, för att jag gjorde väl någonting annorlunda, jag vet inte. Men det kändes inte som att det var samma lightsaber Nej, som det är i det som är det största tidigare problemet. Att filmer. det skär sig mot hur vi har sett det fungera tidigare. Ja. Så även om det kanske är mer realistiskt att de här superintensiva ljuskällorna skulle lysa av. Kanske inte riktigt så mycket, men någonting i alla fall. Så när de inte gjort det förut. Då blir det konstigt visuellt när de plötsligt gör det. Nej, men det är väl något som
den här sequel-trilogin, de avger ju också ljus, men det är inte så mycket. Och där Nej. tycker jag det ser bra ut för det mesta, Jag håller med. liksom. Det är ju välgjort på det sättet i alla fall. Men ja, vad ska man säga? Det här kunde ha varit... Man hade då kunnat klippa ner det till en hyfsad film, kanske. Eller så hade man bara kunnat släppa det här som en tecknad serie. Ja, Och gjort visst. den för 20 miljoner dollar totalt. Man har gjort den som en del av The Clone Wars, liksom. För Ja. det känns som den försöker inte vara mer än så. Clone Wars är säkert i många avseenden djupare plott, kan jag till och med tänka mig. Det skulle jag nog säga av det som jag har sett. Ja. Så är det bättre. Och alltså grejen med Clone Wars, om man tar annat i den ådran som typ Pixar-filmer, så har de ju ofta, det är primärt gjort för barn. Barn och unga tonåringar. Men det finns också en kvalitet av att det finns någonting mer där. Det finns djupare ambition och saker till, de försöker uppnå en nivå som inte bara är det här kommer barnen acceptera. Utan också att det här går above and beyond liksom. Men Obi-Wan gör verkligen inte det. Det här är bara för like preteen nivå av att som så här, okej. Det här är så pass dumt att barnen kommer inte bry sig, för det är barnen som ska titta på det i vilket fall. Det är lite den känslan jag får av att vi behöver inte anstränga oss att göra någonting som går ihop och blir logiskt, utan det enda som behövs är att den här personen är god, den här personen är ond, nu ska den här personen vinna när den här personen slåss mot två stormtroopers genom att vifta lite på dem. Det var ett Och intressant val. den här personen ska lyckas med att smyga sig in i det här fortet. Så när den personen blir påkommen så går de bakom hörnet och så vinner den personen igen. Det är verkligen bara den här nivån av att det är skrivet för att den personen som ser det här ska vara 9, 10, 11 och inte tänka på vad som händer och bara acceptera det. Och vilja att föräldrarna prenumererar på Disney Plus. Ja. Ska vi prata om sista fighten? Det gör vi. Stundtals så ser den ganska cool ut. Och den har bra aspekter också. Jag gillar särskilt de här stötarna som Obi-Wan gör. När det finns tydliga skillnader i duellstilar. Som är någonting som tydligen är en grej i Star Wars som inte jag grottat ner mig i så mycket. Men det är intressant att se Nej. när det inte bara är samma, samma, samma. Men för mig är problemet här ganska mycket att det varierar mellan att kännas ganska riktigt och trovärdigt våld till att det är väldigt tydligt den här sorts danskoreografi och som så här svingar med ljussablarna som börjar svingas redan när personen som de slår mot har rullat undan från marken. Som såhär, åh, nu slår jag på ingenting och liksom träffar stenarna där du var för en sekund sedan. Plus det att jag tycker att grejen med att använda terrängen är coolt i teorin. Men i båda tillfällena så blir det mest löjligt. På samma sätt att det känns låg nivå plot convenience. När Obi-Wan först ska bli nergrävd där utav en massa stenar. Och det är sån här grej att, okej, okay, jag kan köpa att han kan använda kraften för att skydda sig själv. Men i så fall skulle Vader vara medveten om det också. Ja, När han ska bli levande precis. begravd där och Vader är sån där, okej, okay, it's over. Om man ger Ja. någon sorts cred av kompetens till Vader alls, så är inte den scenen trovärdig.
Nej, sen så har ju liksom så här folk liksom har ju sina liksom förklaringar då att när man Vader han ville ja man förödmjuka Obi-Wan eller men jag vet inte, det här är ju en fight som han har liksom levt för i åratal. Verkligen. Och då att inte avsluta det är jätteknasigt. Plötsligt är han en tecknad Bondskurk. Som så här. Ja, Now you're precis. about to die, Mr. Bond. So I'm gonna leave. Det är exakt. Det går. Ja. Men Och twirlar också. mustaschen lite på vägen ut. Ja. Jag så här. De hade ju en möjlighet där när Obi-Wan ligger begravd. Inte göra en flashback till Leia. Utan att det är där Qui-Gon kommer in. Hade inte det varit lite coolt? Det hade jag nog gillat bättre. För att var får han sin uppgradering ifrån där? Ja. För han Ja, går men det är ifrån ju att verkligen sån här liksom. anime power of friendship. Bara. Ja. Men jag menar det känns som att det hade Qui-Gon varit en bättre katalysator för liksom. Nu har du blivit besegrad och att Vader då kanske hade stått kvar och väntat på honom. Och så inte vet jag, Qui-Gons Force Ghost kanske kunde ha hjälpt till på något sätt, inte vet jag, vet inte. Men man kunde ha gjort någonting med det. Mer än att bara kasta ner honom i ett hål och sen så kommer han att tänka på det som hände i förra avsnittet och så Ja. och så kastar han stenar på Vader. Han plockar snabbt upp Disney Plus på krafttelefonen. Kikar lite highlights och sen är han redo att köra igen. ursäkta, jag behöver en flashback nojutsu här och så kör han bara. Nej, det var så här lite bortkastat tyckte jag. Och att Qui-Gon blev ju bara då en sequel bait istället. Om det nu blir det. Det återstår ju att se. Men liksom bara took you long enough. Och så går de iväg. Ja, okej. Det var tråkigt att ha build-upen till det utan att det faktiskt var en stor grej. Det är mer en post-credits-scen bara. Och Precis. den andra grejen med terrängen som jag ogillar i den här scenen är när han bara slänger en massa stenar på Vader. Och det ser ut som de är gjorda av frigolit. Det Och gör jag har du. också hört förklaringar. Om att de använder Force Shield hela tiden. Men jag tycker fortfarande att det ser fult ut i så fall. Och att det inte är etablerat. Så det spelar ingen roll om det finns in-lore-förklaringar till att saker är som det är i den här fighten. När man bara tar fighten utifrån det vi fått i huvudmaterialet i filmer och serier som har släppts. Så är det väldigt fult. Jag tyckte det var lite kul den här Reddit-grejen jag skickade till dig. Så här, bara, men ni förstår ju inte. Ser ni inte att det är ju en bild för att Kenobi känner sig begravd under sin egen skuld? Vad jag exakt, det är uppenbart att det är poängen. Det är en sån uppenbar poäng. Så alla, det är ingen som känner att man behöver prata om det. Nej. För att det är en sån. Bilden är. Det är exakt samma liksom. Och så tyckte de att att det var jättebra då. Jag bara, men. Fast det är ju utförandet också. Om Liksom. det metaforiska inte känns realistiskt i det som är filmens faktiska narrativ. Då är det inte så effektfullt. För då känns det som man har mer tvingat fram någonting som egentligen inte kunde vara där. Bara för att få en sorts bildlig
pratbubbla från deras tema, det de försöker få fram. Det. Däremot, jag tycker att det är väldigt bra när de har dialog i den scenen. Mm. Och särskilt den med att det splittar mellan den mekaniska Vader-rösten och Hayden Christensens Anakin-röst. Det är ju snyggt gjort, är det. Nej, men och det överlag var ju också en bortkastad potential att man tar tillbaka Hayden då och sen använder honom väldigt, väldigt lite. Ja, verkligen. Och när majoriteten av det man såg honom i så var också en jättedålig CG när han var neråldrad. Men det funkar inte alls. Nej. Nej, nej. Det känns som att hade man inte kunnat visa lite mer av deras uppdrag tidigare innan episod 3 liksom. Precis. Hade inte det varit lite kul? Det hade varit mer intressant att se Anakin flashbacks än Reva flashbacks. Ja. Precis, och hela Reva-grejen, hon, det var ju liksom en liten intressant idé det här att hon var en youngling och sen så tror man att han är ond fast hon har faktiskt jagat Vader hela tiden. Mm. Ingen dum idé, liksom. Precis. Men man får aldrig hennes riktiga... Jag vet inte. Hon bara säger det. Men man får inte se någonting av det, riktigt. Ja, precis. Det är bara exposition och... Ja, och sen åker hon hem... Tell not show hela tiden. Ja, och sen så åker hon hem till Owen för att döda Luke. Ja, på någon anledning. Men... Ja, och hela det känns som att alla har ju pratat om det, men hur himla dumt det är när Bale liksom skickar ett kedjemail till ja. Obi-Wan och bara hur går det för dig? Du kanske har dött. Jag åker till Tatooine till det hemliga barnet. Lur. Och på Owens farm. Det liksom säg inte till någon. Man bara, men vad är det för boomer? Den här Bale egentligen, han fattar inte tekniken. Ja. Och sen så kommer hon fram före de andra också. Oh. Även fast hon liksom borde vara halvdöd åtminstone. Men hon är väldigt bra på att göra det. I den här tunneln i ett tidigare avsnitt. När hon så där kommer in chargen efteråt. Och sen är hon på andra sidan helt plötsligt. Det... Ja, hon är grym alltså. Ja, verkligen. Så att... mycket sånt som man... Det är svårt att tro att de har varit i produktion länge. Det måste jag säga. Jag skulle verkligen vilja höra någon av manusförfattarna prata om det de har gjort. Ja. För det, och hon är också sånt där, den mest ytliga versionen av det man hade kunnat göra med henne. Ja. Du frågade mig. Nu är jag ond. Jag bryr mig inte om någon. Jag är egentligen god. Och sånt där. Det har inte mer djup än så överhuvudtaget. Nej, alltså jag hade nästan önskat om man hade fått lite mer liksom kött på benen för henne och så hade hon dött där vid Vader. Ja. Det tror jag hade varit en starkare liksom berättelse. Men för det slutet där kändes ändå ganska värdigt i det avsnitt 5. Mm. Så att hade vi känt henne lite bättre och så liksom hon ger sitt allt men Vader bara leker med henne. Ja. Det hade visat på både hennes och Vaders liksom utveckling någonstans. Mm. Men nu istället får vi att hon bara fast nu ska jag döda Luke. Ja. Och så någon konstig redemption där. Det är som så här, nu kan du göra vad du vill med ditt liv. Men som där, har inte du mördat massor utav som där alla möjliga livsformer, barn och vuxna och så mycket Jedis du kan. Den där. Men hon är ju på Tatooine i alla fall så att nu kan hon ju träffa liksom hon skulle kunna bli en del av Boba Fetts syndikat kanske. Ja. Hon skulle kunna joina Vespa-gänget. Den här serien är sämre än Boba Fett tycker jag. De är ungefär på samma nivå. Båda är totalt platt, jätteytligt, barnsligt skrivet, nonsens. Mm.
Men den här hade mer som stod på spel. Ja, jag skulle säga att utan de två Mandalorian-avsnitten så skulle jag säga att den här är lite bättre. Men med de två avsnitten så är den här sämre. Det skulle jag säga. Nej, jag håller med helt. För att de var ändå liksom bra på riktigt bitvis. Medans... Men det här... Men typ Obi-Wan eller... Vad heter han? Ewan McGregor liksom. Han gör ju ändå det han kan, känns det som. Och sådär. Vissa insatser var ju så här. Inte så dumma. Nej, precis. Jag har inget problem med honom alls. Jag tycker han gör det bra, men Ja. det är svårt när allt runt omkring som han ska reagera och interagera med är totalstolligt. Ja, vill vi ge något betyg? Ja, det är ett terrible för mig. Ja, det är terrible. Tråkigt. Ja, det var synd. Tänk ju antingen om man hade gjort om alltihopa då och gjort något vettigt. Eller haft en lite tajtare, kört 2 timmar. Ja. Och bara gjort lite småändringar hade också kunnat räcka ganska långt. Bara ge manuset en andra genomgång. Ja, Så precis, att det inte blir att du korrekturläsare i alla smiter fall. ut från fiendernas fort genom att du har en ett extra par Du fötter under rocken. staplar 3 ungar på varandra och sätter Ja, på rock precis. liksom. Ja. Oh. Det är så här, eller det är så här R2, C3PO och så Leia högst upp och så bara promenerar de ut. Ja, nej, i alla fall, så är det. Nej, någonting jag vill sluta på är att säga att det som gjorde mig särskilt besviken med det är just att jag hade hopp för en ny era av serierna med Jon Favreau och Dave Filoni som startade med Mandalorian. Precis. Jag tänkte att det kanske finns bra Star Wars ändå. Men nu är det Mandalorian är undantaget. Ja, verkligen. När jag ser Star Wars så tänker jag det här är så här, lägre än Transformers, Michael Bay liksom. Jag räknar mig skräp, va? Och det är sjukt tråkigt. Det är jättetråkigt, med det. För att det är ju ett kul universum. Liksom. Ja. Ja, nej men så Annat? är det. Ska vi prata om film? Ja, ett annat kul universum som vi återvänds till. Med full nostalgi. I Matrix Resurrected. Vill du börja kanske? Jag tror att... Jag kan börja. Den här kom ju på bio först. Och jag tänkte se den. Sen såg jag recensionerna och så tänkte jag, nej, jag väntar lite. Vi ser. Och visst är det väl så att det är det Lana Wachowski som har gjort den här? Det är inte den andra systern. Precis. Vad heter den andra? Lana och... Lilly. Lilly, just det. Precis. Som ju var Wachowski-bröderna när de gjorde den första Matrix för snart 25 år sedan. Uff. Ja, 23 år sedan i år är det väl då. Ja, Jesus. Som ju var en toppenfilm. Ajman. Som var... Det var en nystart för västerländsk action i alla fall, får man väl säga. Och så ett tag skulle alla kopiera den och sådär. Men den är... Det är ju en modern klassiker, skulle jag säga. Och den är Precis. fortfarande riktigt, riktigt bra. Milstolpe och trendsättare i Ja. filmproduktion. Den är tight. Den är liksom intelligent. Liksom, det är inte så här, du behöver inte ha någon liksom filosofiexamen för den. Men bara det att det är en actionfilm där man kan tänka lite.
var ju lite nytt. Ja, precis. I alla fall för tiden, tror jag. Och sen så kom det två filmer till som ju progressivt blev sämre. Skulle jag nog säga idag. Yes. Men de hade sina kvaliteter båda två. Även om de blev svårare att hitta kanske. Och nu då? I år? Var det va? 2021 kom den. 2021 till och Det med. var lite sent 2021, Just tror det. jag. Så kommer då Matrix 4 Resurrections som för mig känns som ett studentprojekt i att man har fått en uppgift i att dekonstruera Matrix. Inte filmerna egentligen utan allt runt omkring. Vad är The Matrix för? Fenomenet. Vad är fenomenet? Vad är det för dig som regissör? Vad är det för dig som tittare? Jag gillade den här filmen nästan inte alls. För att för mig så det fanns ett par intressanta saker i den. Men det som gör att jag för mig så behöver en Matrix-film ha bra action. Och den här har inte det. Den har jättetråkig action. Just det. I första hand så är det Neo som gör han knuffar undan saker med kraften. Och det är ju precis det som händer liksom. Det är ingen bullet time, det är inte några liksom. Det är ju en jakt då i och för sig. Och den var väl okej liksom. Sådär. Nej, precis. Inte. Våldet i den här är inte storslaget och liksom revolutionerande. Och sen så försöker man ju göra en massa callbacks då till framförallt den första filmen. Och det är väl lite kul att göra det. Men jag ser hellre den, då ser jag hellre den första filmen. Och så har man vissa skådisar som ska föreställa de gamla skådisarna. Men jag tycker inte att det funkar heller. För det är liksom delvis rent fysiskt så liknar de ju inte de andra. Men det är också jag vet inte, filmen är så upptagen med att försöka dekonstruera de första filmerna att jag tycker inte det finns någon film kvar här liksom. Typ så känner jag. Men om det hade varit bra action så hade jag liksom gillat det ändå för att jag är en sucker för liksom Matrix action. Men det fanns ingen sån. Den är inte tillräckligt cool för att det ska kunna stå på egna ben. Nej. Nej, precis. Den här filmen utan de tidigare filmerna. Liksom, och det är klart att den bygger ju såklart vidare på dem, men är ju totalt, alltså om du inte har sett de tidigare filmerna är den här filmen helt obegriplig liksom. Absolut. Ja, du har sagt att du har hot takes. Och det ska bli intressant att höra. Extremt heta de kanske inte, men Nej. i respons till dig så blir det intressant i alla fall. Jag tycker det här är den näst bästa Matrix-filmen. Ja, Och då. det bygger på två saker. Nummer ett, jag tycker att uppföljaren är ganska mycket sämre än ettan. Jo, Det är att visst. det droppar från en 9 av 10 till en 4-5 av 10 direkt i tvåan, tycker jag. Jag tycker att uppföljarna är bara coola. Men de totalt stollar runt med konceptet. Och det leder till nummer två i den här fallen. Som någon som har lite programmering och AI-koll. Och hade väldigt svårt för vad de gjorde med idéer av program och sådär i tvåan och trean. Ja, just det. Så tycker jag att den här filmen
utklassa det i fråga om att bygga världen och använda konceptet. Ja, okej. Okay. Jag vet inte, jag tycker bara det ganska mycket av det som känns trovärdigt och rimligt i hur de agerat runt det här med att okej, det blev fred, men vi måste fortfarande ha energi. Vi kan tvinga fram mer energi genom att ha Matrix utformat på det sättet som ger mer av obehag liksom och sådär. Och sånt där, de olika idéerna av hur programmeringen utnyttjas tycker jag funkar bättre här än i ganska mycket av originaltrilogin. Mm. Jag gillar hela grejen med The Analyst, Neil Patrick Harris karaktär. Och jag tror att jag kommer vara ganska ensam med den här reaktionen. Men jag tror att det är väldigt mycket att på många sätt så var den här filmen smartare än det som 2 och 3 gjorde. Just för att där var det många grejer som var lite av fel version av Technobabble. Här känns det mer genomtänkt. Det är lite där som jag är. Att jag tycker att världsbygget bara funkar i den här filmen. Ja, okej. Okay. Alltså jag köper ju ditt resonemang där. Och sen så... Det spelar nog inte så stor roll för mig. Just det här med programmeringen och så. Men alltså för mig så är nog 2 är väl kanske en 7 för mig. Mm. Och 3 är kanske en 5. Mm. Något sånt där. Just det. Men för mig nog ändå 4 sämst, skulle jag nog säga. Men vad tänkte jag? Jo, alltså Neil Patrick Harris, det kanske var en intressant liksom karaktär och så. Det vet jag inte, men för mig funkade inte Neil Patrick Harris i rollen. För han var inte läskig här. Och när jag liksom, för de vill ju att man hela tiden ska jämföra med de andra filmerna. Mm. Och när man då jämför med Hugo Weaving till exempel, eller Lawrence Fishburne, så faller ju, tycker jag, detta. Ja, fast Analyst är ju inte Hugo Weaving. Nej, inte han. Nej, exakt. Han är ju en ny karaktär. Det är ju. Så han har man ingen referens till på det sättet. Men jag tror också att det är någon fråga om att jag läste inte filmen lika mycket på metanivå. Av att jag satt och kände att den som där refererade sig själv hela tiden. Utan jag tyckte bara att den liksom behandlade världen som den existerar i. Och ett tillägg bara att det är inte att jag tycker att programmeringen är realistisk. Men jag tycker att programmeringen kändes mer inline med världen som de har byggt upp i det här filmuniverset. Ja, det var en intressant programmering och mjukvaru berättelse baserat på den liksom fantasiversionen av hur teknik fungerar som filmerna har. Och det är det som jag tycker att 2 och 3 inte gjorde. Det här var ett intressant koncept i frågan vad man gör med tekniken. Jag gillar verkligen den här idén av att hur de har byggt in karaktärer i de nya rollerna och liksom gjort olika typer av failsafes för att när de inte känner sig när det börjar krackelera lite så finns det saker som ska skydda mot det. Och det gillar jag. Ja. Jag tycker det är coola idéer. Mm, okej. Okay. Ja. Nej, det köper jag. Det märker att det här kommer bli... Vi kommer landa på lite olika betyg här, helt enkelt. Mm. Sen, jag tycker inte att det här är en bra film. Nej. Så, vi kanske...
Så vi går på betygen direkt. Jag har inte jättemycket att säga i övrigt, för den är sånt där. I stil och skådespelarinsatser och sådär, så är den är Matrix liksom. Det är inte så mycket nytt att prata om. Nej. Alltså, på vår skala undrar jag förstås om den här filmen är bad eller terrible. Den är ju definitivt en tråkig film för mig. Har blivit boring för dig? Det Eller som kanske blir... alternativ? Exakt. Det kanske blir ett boring. Fast boring är ju mer så här om man tycker att han är välgjord men tråkig. Ja, Och det tycker jag inte precis. att han är heller. Nej. Utan nej, det här är en... Det är lite svårt för att den är ju så här... Det är ju en besvikelse också, även fast jag inte hade jättehöga förväntningar på den. Jag ger den ett bad. Den hade lite intressanta idéer som jag liksom ändå kunde uppskatta lite grann. Men bad. Jag är inte jättemycket högre än dig då, för jag ger den något starkt decent för mig. Ja, just det. Den är inte hela vägen till good. Delvis då för att, som vi sa, actionscenerna är inte jättestarka. Matrix, själva Matrix-scenerna är inte riktigt så coola som man hade velat att de skulle vara. Särskilt nu när vi har den tekniska utvecklingen på 20-25 år. Men jag gillar koncepten. Även om det inte är sånt där 100% on point, så tyckte jag att den gjorde kul grejer med universumet. Så den har fått starkt decent av mig. Och jag störde mig inte på den där nya som kändes som det skulle vara. Nu ska vi ha en woke-karaktär med blått hår. Ja. Och jag tyckte hon var rätt bra faktiskt. Jag hade inget emot henne heller. Nej. Det kan jag inte säga. Det bästa med filmen var ju ändå Jada Pinkett Smith i gammal smink. Vad tänkte de där? Det var inte helt övertygande. Det ser ut som att hon har liksom någon knepig peruk. Liksom. Jag Ja, fattar inte. precis. Det Jag såg hade inga mer ut pengar. som typ hobo-utstyrsel som så här ser gammal ut snarare än att hon själv är gammal. Ja, nej, det är så här. Vissa saker begriper jag mig inte på. Nej. Ja. Ja, men så var det med det. Jajamän. Det var... Jag var glad över att inte hata den här filmen. Ja. Det är mycket jag hatat på sistone. Ja, exakt. Exakt. Vi får väl ta och se om Falcon and the Winter Soldier till nästa avsnitt kanske då, eller någonting. Nej. Ja, jag tänker på den här serien ibland och så blir jag besviken på nytt. Ja, men det är väldigt mycket som varit besviken på sistone. Moon Knight var ju det i slutändan också. Ja, har vi pratat om den? Vad gjorde vi det? Jag kommer inte ihåg. Vi nämnde. Vet inte. Ja, nej, men då det säger väl lite om filmen eller serien också. Det var ju definitivt inte den sämsta av dem. Liksom. Men den var heller inte... Det känns som den borde ha varit bättre. Helt klart. Det var nice att få den här arbetad igenom. Ja. Jag gick ju och var lite obekväm i förväg av att, ja nej, nu kommer vi få en till sån här nostalgifilm som jag kommer avsky. Men, ja, följ med smaken. Så, med det, tack för idag. Tack så mycket.